God bless you! God bless you, börjar med. Det borde finnas en jävla igelkottbit här då. Jag ser inte en enda igelkottbit. Där har vi en igelkottbit. Två ifrån. Grävling uppe i trädet, hur ofta händer det? Det är så jävla overkligt. Man tänker så brukar man lägga en grävling här nere. Och om man inte ser skillnad på en grävling och en tvättbjörn så kanske man, alltså ska man vinna då? Nej. Sommarlov. Solen skiner, fåglarna kvittrar, grillen är tänd och vattnet blänker. Tyvärr måste man ju ta en paus från kalla ishallar under sommaren. Men jag saknar mina hockeykompisar, så därför jag bjuder hit lite vänner. Under några härliga dagar på mitt landställe ska vi umgås, leka och tävla. Ja, och äta korvskott. Välkomna till Fimpens sommar. Okej. 1-0 till er. Ny utmaning. Jag ska gå och kolla vad det är. Jaha. Jag vet inte. Som att inte jag visste. Nej. Oh. Alltså är det de grejerna så är det lugnt med. Nej, jag kan säga jag hoppas att det är en grej. Ja, men det, det är ju goda grejer. Här är liksom... jag säger, man vet inte vad som är i. Det kanske inte är mandelmassa i semlan. Men är inte... det sangria eller? Ja. Vad fan, det är väl inget att vänta på. Jag kör. Ja. Igen. Semla. Semla. Jag går och hämtar bakelsen. Mm. Eller sommarsemlan. Jag har faktiskt inget emot det. Ibland brukar jag faktiskt ta efterrätt före jag äter mat. Ja. Jag vill få han bygger upp sig själv som favorit nu helt plötsligt. Dina lunch. Det här tror jag nog inga problem. Du käkar inte frukost. Nej. Mycket fisk. Är det inte det? Nej. Kaffe? Nej. Nej. Inget. Fitt du med det? Fast jag brukar tycka 10 knäckemackor med leverpastej och saltgurka klockan 10 på kvällen. Då får du ligga och marinera lite över natten. Det kan bli en liten lilla spicening klockan 3 på natten. Holy... Han hittar alltså inga semlor, det ser vi ju. Ja, det känns som det ska vara någonting i också. Jag blir nojig. Nej, det kan jag lova att det är. Det är en delikatess, eller hur? Ja. Det var svårt att säga att jag ska förlora. Men hur kan jag få den största? Du är starkast, det är det. Du är som Bamse. I like it, vilken jävla teamplayer. Så vi ligger under med 1-0 också. Jag kan tänka att det borde vara några extra varv. Jävla viktigast. Ja. Där känner du var nödvändiga. Det här ska bli riktigt gott. Det verkar vara en del grädde och rätt mycket donuts. Fan, man skulle ha varit en gammal snut. Amerikansk snut. En twist som, inte jag, som jag glömt att säga. Det är inga händer. What? Det är inga händer. Oh. Man rör tallriken. Ja, får flytta tallriken. Ja, du får hålla på så här. Ja. Men du får inte ta upp den. Om Mårten tutar, då är det godkända. Så när ni känner att det är så här, det här, nu är jag ganska klar. Gör den, han kommer och kollar. Tutar inte han, då får ni fortsätta. Så det är en stor tugga. Så här kan man göra. Ta allting. Det har varit Mickey Jagger. Mm. Nu gör vi inte det. Klara, färdiga. Hård. God den var. Jag skulle liksom vara vaniljkräm med någonting i. Öppen. Åh, vad är det? Äppelmos. Äppelmos. Det där, jag kommer inte. Det är så bra. Jo, det är bra det. Ta en munka, kanske. Ta en grej. Ta i mitten. Den här sista var svår. Jag bara hacka! Fan vad bra saker, det är viktigt. Ja, viktigt. Mycket bra. Fan. Nej, jag har ingenting. Jag kan... Fan vad dåligt. Min första semla, den var fan... Den var dagsgammal. Det var hård som fan alltså.
Jag kommer att kolla det skägget alltså. Och du som sa det bara, frugan sa du klippa skägget så att du får mat i skägget. Och jag är glad att jag klippte här. Det hängde ner. Men du är klar tycker jag är sjukt. Du... du kunde ha gömt en hel semla i skägget alltså. Buddy. Ja men du var ju bara faktiskt en hel jävla donut efter. Du var ju grym. Ja, men jag fick ju en dagsgammal jävla donut. Så när jag bet första tuggan så var det liksom, det frasade ut som en skorpa. Fint. Du vill ändå nu liksom hålla igång kroppen och du måste tänka på det. Måste se bra ut liksom. Bra. Det kan vara någon sportchef som tittar. Ja, lite fel... Fimpen då. Men han har gett upp allting. Det var en jävla skön vinst, vi behövde den. Viktigt, 1-1. Det känns som att det var ingen snack eller? Nej, det var ingen snack. Ja, men det här är en fjärde lines gnubben. Du har aldrig varit där. Du checkar ju... med kniv och gaffel i alla fiffen här, men jag som är van att... Ta skräpet som ni lämnar kvar, då får man ju stå så här. Ja, precis. Så här, jag tänkte, jag vet inte varför, jag knäpper upp en knapp så jag inte dräglar. Mm. Ungefär som så här, jag kommer säkert, om jag gör så här, då kommer jag tappa precis här. Ja. Du är modig, vitt och inte ens kladda någonting. Nej, jag klarar det bra. Tjej, vi är ju vana med småbarn, vi har ju så här gör vi. Nej, precis. Man det, är inget, det här är som en vanlig dag. Precis. Zacke, akta. Akta fotleder. Ljumsken. Vi har lite grejer där borta. Fixa ett minne till mig. Vi går dit. Ja. Yes. Upp på klippan. Mycket trappe. Vi kommer måla i par. Ni börjar. Petter Widing. Måla av mig och Zacke. Visa inte för oss. Sen gör vi samma sak. Man har 10 minuter på sig. Ja. Ni är båda från två konstnärsfamiljer. Så det är ju... Ja, men det är bara att dra igång. Ja. Där, jävla massa färger. Vilka jävla proffs. Det blir orange och vitt egentligen. Det blir... Hudfärg. Det är så gammalt. Ja. Vatten är blått. Kolla. Det är vitt. Det är skitbra. Skönt att du kollar på mig också, som att du verkligen försöker. Du, hur fan ska du kunna? Men hallå, vet du, har du sett mig på det? Här då, byter pensel bara sådär. Det är inget problem för mig. Jag har hudfärgen där, jag har den ganska. Ja, men de är lite orange, de har gul och sot, bara två. Alltid problem vid skrevet. Det är där jag blir. Man vill ju sväva ut. Va, känns som att det är lite för mycket högligt för att den ska få ska plats. Ska man hålla sig till verkligheten här? Det är... Ska vi inte bara in en liten sån här? Där, pricken är vid. Ja. Båda har ju målat er lite bättre än kanske ni är riktigt. Ni ska inte tacka oss. Fan, har inte du målat Raffel i Gant?
Boys, det är dags att avgöra här nu. Vilka som egentligen är bäst av oss. Och det, vad ska annars avgöra än? Mitt i prick. Här vill vi. Här har vi. Det som är mitt i. Lite olika bullseyes. Oj. Jag tror att vi kan vara rätt bra på vad. Nej, men det känns ni mera. Ja, men Zacke bor i och för sig i Leksand nu. Där är ju jag. Ja, det är bara jakt. Ja. Ah. Vi kör. Basket. Du var väl med i... Spelade inte du Solna Vikings tills du var 19? Hette de en Solna Vikings? Ja. Ja. De gör väl det än? Ja. Jo, men han lirar inte än. Nej, han lirar inte. Men... det är baskettävling. Jag ska hämta grejerna. Här till er. Mm. Här till oss. Här till oss kan jag bra. En har ju den på huvudet och en kastar. Ja. Vi tror att du har lite bättre touch. Ja, vi går på vi det. Vi går på det och du är aktiv. Jag är jävligt bra på att stå stilla. Du mot Petsson då? De väljer ändå en... Ja. En målvakt. Det skulle jag plocka hans. Jag vet inte. Jag tänker att han borde vara bra på att fånga grejer, men de väljer att ha Widing. Jag trodde du ville att jag skulle vara så här aktiv. Ja, jag vet inte om det är. Du kommer inte se bollen. Det är helt omöjligt för dig, tror jag. Men jag när han säger, du ska bara stå där och hålla din käft. Enkelt. Enkelt. Du ser ju själv. Är det humrare? Är det bäst att grilla sådana här? Alltså, det är kok. Jag gillar att köra in i ugnen. Och så lägger man på så här bechamel eller parmesan och vitlök och sånt på. Ja, och så kör du in det i ugnen. Och då blir det så här gratinerad. Ja, det är ju mat. Mm. Lite så här hårt. Ja. Mm. Det gillar jag bäst. Välkommen till... Du är ju målskytt. Och jag är bra på att fånga saker. Mm. Genom, det var ju så genom karriären. Först. Men då sa vi att det blir för enkelt. Mm. De har inte de fördelarna som vi hade. Så vi tänkte att... Nej, vi vänder på steken. Ja. Och så utmanar oss själva. Det är det handlar om. Ja, trots en hel dag liksom, med solen här och allting så är vi redo att utvecklas som människor och idrottsmän. Bra saker. Bra saker. Är det för lång? Fuck. Nej, 3-0 var det. Så. Nej! Det är jag som är bort. Din lill... Den... Ja, mycket bra. Fan vad det är. Den där... Oh! Kiss, kiss. Var den nära där? Ja, den är... Jävla bra, Zacke. Tålamod, tålamod. Oh! Oh! Dåligt av mig. Fan vad du kommer i stöd. Oh! Oh! Nej, den är i menur! Hur många du... Sakta kastar. Vad är det här? Time limit. Den, nej! Jag tror den avgör. Så avgör den där sista är det trist alltså. Men lugn. Ja, hörru, jag ser ju fan. Vi har ju hela... Solna Vikings. Ja. Det var bra. Ni, fan vad ni kommer. Sju. Sju. Och ni är åtta va? Du har en kant bara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej. Nej, det är åtta. Jag, nej, det är jag sista jäveln och du har en kantrullar ur. Jag tror vi hade fyra kantrullar som tyngd. Grattis grabbar, ni var fan bra på det här. Det här har alltid varit en eran sport. Kul. Och gratulerar, ni får titulera i champs ikväll. Ja. Ja, det är en framtida OS-sport där, det känner man. Ja, men det är en grym sport för den är hänsynslös. Det är starkt att Petter gå in och avgöra sista. Han väntar ut dig där, stolpe ut. Han har lite stolpe in. Men jag tror hade min suttit för 8-7 till oss. Då hade han inte satt den. Nej, då hade han missat. Ja. Det är det jag säger med den här sporten. Mm. Det är så jävla små marginaler som avgör i huvudbasket. Det är... Det tråkiga tycker jag känner att det är alltid skönt att vara över 50%. Nu hamnar vi under. Det tycker jag är lite fukt. 15 bollar sätter 7 bara. Ja, du börjar tänka course. Jag tänker... Ja, men jag Petter har suttit här och kört nu. Här. Det är mycket statistik. Ja, vi sa att vi skulle vinna. Mm. Och du gjorde det. Jag gjorde det. Jag känner att Zacke blir lite darrig där när det blir 3-0. Men kommer ändå igen ganska starkt. Jo, jag känner ändå så här en sån här sommardag så här. Låt alla känna glädje att vara med. Ändå måste vi ändå visa liksom att nej. Jag är imponerad av dig faktiskt. Ja, jag är glad för att vi inte gjorde tvärtom. Du som målskytt. Som vi sa, då hade det blivit 10-0. Här, så att det, så. Gammal målskytt. Ja.
Det var bär då. Som avslutning på dagen, grabbar, ska vi visa upp våra tavlor. Och det är innan middag, så jag hoppas inte ni har gjort något taskigt, för då kommer det dålig stämning i middag. Uff, oj. Mycket. Life best. Ja, det är vackert. Är det jag som är solen som säger ja. Life best? Ja. Måsarna tycker jag kunde finna två måsar. Ja. Jag gillar buggarna här. Och man får ju mycket, om man skulle köpa den här skulle man få mycket färg för pengarna. Det ser ut som det här, vet, den här aporna som har så stor... grejer runt, vet du vad de är? Inte orangutang, vet du vilka jag menar? Ja. Men alltså, huvudapen, sån har det. Jag vet inte, apa är det för mig. Ja, men nu, tydligen kan ju, vad heter de där jävla, grävlingar sitta i träd och allting. Det är, allting är upp och ner här jävla programmet. Så det, oj, här, oj, oj. Här är det fina. Ni gick ju in på detaljerna där. Ja, jag visste inte. Ja. Gissa vem som är, det är svårt, men vet du, lika gubbarna. Ja, med skägget där, oj, så ser man ju. Oj, fint tycker jag. Ja. Varför målar man alltid solen på vänster? Men det är ingen av er som är solen här. Varför gör man det? Jag vet inte. Det är fan sant. Det är för att man är högerhänt om man kommer... Tror du? Jag vet inte. Men du är vänsterhänt. Nej. Jo. Ja. Fan, skönt att få reda på det nu. Man fan, just. Det är lättare. Snyggt, grabbar. Ja. Roligt. Swap. Gustav. Ja, Petter, vad tycker du? De vågade liksom tänja sina gränser och gå in på detaljer som... Mm. Sen fick jag liksom tre glasögon och fick min French Blue här liksom lite grann. Fast ändå, det måste jag säga, en av de mer fördelaktiga när det gäller håret. Ja. Han hade ju läge att göra en boll här bara, ja. Men... Jag är nöjd faktiskt. Ja. Jag fattar inte riktigt att jag blev en sol och du en orangutang då. Kommer fram till det? Borneo. Borneo orangutang. Just det, heter det. De har ju missat kräftorna dock. De är lite ja, just det. Ja. Lite fin, om inte det här, nej det är en autograf. Nej, men det... Ja, det enda som egentligen, det är ögonen då som är... Ja, det är det... Ja, det är blå ögon, det har jag fått till, men det är... Ja. It's a wrap! Nej. Ja, men vad är det som kom? Jesus. Sådär. Jag har gjort en liten... asiatisk touch på en surf and turf. Tack för att Europa Charlotte, när Pimski reser. Sådär. Ja, det är så. 300 miljoner till som kommer att säga program. Du har en bred repertoar, Björn. Jag känner mig trygg här. Bred, men inte så spets. Ja, vänta, vi är fel. Hej, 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 hej! Vi är fel ute. Där. Vi är fel ute. Ja, men vad fan tog däcket vägen?